Mother is Sunrise på 25-1. Hörs jag? Roman 1 bekräftar att Mother hörs på 25-1. Jag drar iväg då så påbörjar jag förbekämpning av luftvärn. Okej. Roman 1 airborne and Roman 2 är försenad. Så nu hör jag er tror jag. Och jag, ni hör mig. 5-5, 2-5-1. Utflight, vilket flygfält kommer ni påbörja ert anfall mot? Jag går in för att tunna ut luftvärnet och behöver veta vart ni tänker börja. Anderson Air Force Base enligt plan. Jag har fått att Roman 1 går in för att tunna ut luftvärnet nära Anderson. Second Apple. We will lift her. Uzi Flight, väderleksrapport över målet. Vi har ett tjockt målbank på ungefär 8000 fot. Det kan vara svårt att se målet om man går över det. Så att ni vet om att det här anfallet kommer behöva uppe på Norden och låg höjd. Ja, vi får waypoint till målet. 1, 2, 3. Det borde vara waypoint 1 eller 2. Yes. Utgå från att det är waypoint 1 för enkelhet. Civila flygplan på Anderson längs med den bortersta flightlinen så att ni vet om det. Roman 2 i luften. Altitude. Roman 1 rolling in. Roman 1 är i luften och redo för tasking. Så jag tror att det tar nog minst 10 minuter kanske. Chaos 4 uppfattar att Shooter är redo för tasking. Shooter är redo för tasking.
Vi har då en signalmast som vi har inte kan få ner med Hellfire, så vi skulle behöva testa med att få ner den med en GPU-12. Egen last GPU-16 om det går bra så här. GPU-16 går bra. Kom in söderifrån. Rapportera när du har ön i sikte på södra udden och ligger i läge för attack norrut. Shuri kvitterar anfallsläge, gå in söderifrån och ska kvittera när jag ligger i läge för attack norröver. UC, är ni redo att lyfta? Och enligt briefing så går vi med radarkod 1688. 1688. Korrekt. KS4, Shooter, i position söder om ön. Shooter från KS4, attack direction north. Vi skickar lasern på målet så det bara släppas så fort du får roboten eller bomben och lokalisera lasern. Kriteras, jag förbereder anfall norröver om ön. Kommer fälla visuellt med CCIT och låta er styrning ta sista biten. Ja, det är uppfattat. Målet är mitt på ön. Det är en stor grå kal fläck. Antennen är röd och vit. Eller hur, säkert? Weaver RTP. Jag har lågt program på kalendern också, så det är ingen meningsfall. Populär dag. Jag hoppas att... Shoo, du har matten i sikte, fäller CCIP. Så att det är lugnt. Roman 1 från KS4, skivattack. Roman 1, bomber iväg. Vad fan det där hangarfartyget i södra delen av ön, eller? Good effect on target. Roman 1, we aim to please. På väg uppåt och utåt. Ja, det är förmodligen en F1 kanske möjligen då, för de lyfter samtidigt från Anderson Air Force Base rakt för över, om du ser den. Det är uppfattat. Jag går in och identifierar och kämpar om fientlig. Jag landar nu så alla får lyfta greppet. Tappat visuell kontakt, men jag tror det kan vara en av helikoptrarna, ärligt talat. Nej, där har vi honom igen. Det där är inte en helikopter. Det där är ett flygplan. Roman 1, Fox 2. Splash, Roman 1, splash Mirage, splash Mirage. Roman 1, RTB. Jag tror att vi är klara med våra uppdrag här faktiskt.